Idag ska vi ut och prova BRP:s UTV-sortiment, eller side-by-side-sortiment. Full fart! Välkomna till en ny video. Idag befinner vi oss vid Avesta motorstadion. Och idag ska vi ut och köra massa konstiga prylar. Så om jag bara klättrar över det här diket så sätter vi oss i bilen igen och åker hela vägen in. Jävlar. John, du måste betala 20 kronor till ungdomsverksamheten. Du, kolla den här då. Den där jävla växellådan, den fick smaka den. Shit. Jaha. Nu ska vi visa vad den här jävla transporten kan göra. Så sjukt imponerade kommer de bli när jag glider in här på fyrhjulsställ och rullar bilen in här. Wow. Nu ska vi åka speedway. Speedway är en fruktansvärt dum sport. Man åker alltså alldeles för fort på ställ utan bromsar. Det tycker jag är fantastiskt. Idioter. Ändå lite coolt. Du, nu har vi fått en genomgång. Genomgången gick ut så här. Rulla inte. Förstör ingenting. Jag har åkt skoter, men jag har gjort fel. Kör med huvudet. Nu kan jag allting. Nu drar vi. Du, det här är en arbetsmaskin, säger jag till dig på en gång. Nu åker vi i spåren här, känner jag. Alltså fy fan vad kul när de släpper oss fria sen på grönbete. Oj, det var den här grunkan vi körde över. Alltså det är ganska hög markfrigång tycker jag. När man kör den här då är det viktigt att vara rak i ryggen så här. Så här kör man. Seriös ska man vara. Nu ser ni inte ni i mina ögon men... Nu. Oj, där var den igen. Nej, det blåser i ögonen. Jag för fan ser ju ingenting. Jaha, ett varv till med det här jävla skrället. Sen får vi byta. Nej, nu kommer de och ska köra om oss här. Jag ska hävda min position på banan. Har ingenting på mig. Ha! Vad tror han att han håller på med? Han är ute och söndagsåkern här. Vart är tutan? Ja, vad mysigt. Det här var trevligt. Vart ska vi nu? Vi ska åka pensionärspulkan. Den här. Ska du åka med? Kolla, vi ska få passagerare, John. Åh, vad varmt och mysigt det var här inne. Wow. Nu är det. Nu åker vi alltså den största mackapären på det här bygget. Åh, kolla! Nej, sluta! Fan vad omoget. Det här tyckte jag var omoget. Oj, vad djupt det var här. Oh shit. Oj, oj. Åh, de kör om oss! Nu är det race. Sitter du bra där bak? Ja, kör. Ja, fördelarna med den här då? Jo, det är att det är varmt och gött. Kolla nu. Håll in igen! Där, varvräknare. Whee! Alltså vad sjukt, den känns ju bra mycket smidigare än vad den ser ut i alla fall. Nej, nu måste vi byta för nu håller jag på att smälla av värmeslaget. Nu jävla John, nu blir det kallt och svalt i den här. Från värme till kyla. Kolla, är det högtalare? Nej, jo, det ser ut att vara. Vi har musik. Åh, vad coolt! Varvräknare! Aj, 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 jag slår i huvudet. Alltså, jag älskar turbovisslet. Ja, ja, ja! Nu är det tävling här. Vad är det för jävla bus? John, håll i dig! Ja, men det där gick ju väl bra. Den här ser jag fram emot att få lite tid på banan sen. Jaha, hur fan, den här har man ägnat några timmar i, alltså. Åh, lyssna turbosuset! Det är ju det bästa med den här maskinen. Lyssna. Åh, vad gött det låter! Hoho, ja, ja! Det går att åka så jävla fort med de här. Helt absurd.
Fy fan vad gött. Fy fan vad fint. Det här kommer bli bra. Nu jävlar. Oj! Jävlar. Alltså det här kommer bli asbra. Vilken jävla grej. Ser ingenting över krönet. Det här kommer gå så fort sen. John, hur går det? Skitbra. 5 av 5 toasters. Det kommer gå så jävla fort. Ja, det här är rekvarvet alltså. Åh, här vet du. Laddar man för hårt här, det är klart att man ligger på nosen. Det är så jävla bra! Det här är sjukt på riktigt ju. Jaha, är du med då, John? Jag tror det. Det är så jävla kul! Och han kör! Det är Martin! Så jävla Martin! Litar du på mig, John? Oj, oj, oj! De här är farliga, de här! Jag fick grus i hela örat. Aj. Det är Johns premiärtur. Ja, vänta. De är aslätta att välta sen. Ta det lite piano. Ja. Easy peasy. Whee! Oj, oj, oj. Oj, ja. Nu jävlar. Alltså vilken jävla dag! Woo! Det är brant som en som en vägg. Och här kommer in i boxen. John laddar fullt. Ja, bra, ta det lugnt och piano. Fan vad bra! Kör med insidan av hjälmen. Det är precis så det ska gå till. Woo! Och hej och stämpla fullt ut på grannan. Woo! Det är mycket läskigare att sitta bredvid kan jag säga. Ja, det är där. Åh, jävla gud. Det smakar sand i min mun. Oh, jävla. Ja, det var värre förra måste jag säga. Ja. Ja, bra kört. Det här är mandomsprovet. Fy fan. Jaha, då ska vi se. Då är det pensionärsgänget ute och kör här. Då ska vi se om vi kan ta varvrekorden med den här pulkan också. Oj, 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 oj. Alltså, de rör ju sig jävligt bra ändå, alltså. Nu blir vi jagade här. Nu kommer den här skit och så. Oj, skvätt i grus på oss. Jan, ta det lugnt. Kör ju fyllt som en jävla galning. Jaha, det är jag som kör. Det känns som man åker med bara. Oj, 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 oj. Nu hakar vi på honom. Oj, oh, jävlar, helvete. Jag glömmer bort, men det är så jävla varmt. Man kan ju inte tänka här inne. Nej, vad fan. Oj, han var flyger, ser du? Vet du vad vi ska göra? Vi ska byta plats. Jag ska sätta mig i baksätet. Nu ska vi... Nu, oj, nu. Vi har det bra, vi är bak i bilen. Det är lugnt. Ha, nu jävlar. Whee! Oh, ja. Bra, John. Visst känner man sig som en lastbilschaffis? Oh, det är lugnt. Ingen bakom. Du blir inte ens varvad eller något. Oj, oj. Whee! Det är så jävla bra. Åh, nu får du ta lite fart. Det här var ju tvärlugnt. Den här bettan tar sig fram överallt. Alltså. Och akta den här nu.
Du, det här var bra. Det här gjorde du jävligt bra faktiskt. Jag glömde slå om taxametern, men vi kan väl bjuda på den här då. Ja, det är bra. Schysst. Nej, men det är tryggt och lugnt och tryggt. Känner mig aldrig rädd faktiskt. Vilken jävla chaufför alltså. Du, nu har vi kört klart. Alltså vilka jävla maskiner. Det jag är mest imponerad över, det är att de här icke-offroad-maskinerna, alla är offroad men ni fattar vad jag menar, att de tar sig fram så pass bra som de gör. Men sen när man börjar få fart och man åker med någon som är liksom duktig på att köra, du, jag var livrädd. Just där och då, skönt med hjälm, man liksom kan se sig act natural. Man tar lite coolt, men inombords så är jag som en rädd liten hare. Men det gick bra. Ingen dog, så det var ju bra. Och ingen voltade eller rullade. Det tycker jag är helt fantastiskt. Tack som fan för att ni har varit med och tittat på den här videon i alla fall. Det får bli en så här kort intensiv video med lite grushärg. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen så kommer det mer härj framöver. Du, nu ska jag gå och käka mat. För det måste man, annars mår man inget bra. Ha det bäst. Hej på det!